Wordpress är väldigt duktigt på att hjälpa dig att hantera de viktigaste sakerna på en webbplats. Vi har sett exempel på hur Wordpress kan hjälpa till med kategorier och upptagningar av saker och ting. Det finns en grej till som Wordpress är väldigt bra på att hantera och det tänkte jag vi skulle ta och prata lite grann om nu. Om vi vänder på det lite grann och eh, tänker på saker som vi tittar på varenda dag. Datorskärmen, tvn, telefonen, foton eller vindrutan. Vad är det eh, på de här sakerna som är likadant? Ni grundar lite på det där. Jo, naturligtvis. Vi tittar i väldigt hög utsträckning på 2D-objekt helt enkelt på olika typer av bilder och liknande. Wordpress har inbyggt stöd från grunden att vara ganska duktig på att hantera alla sådana här saker. Allt på grund av ett mediegalleri som Wordpress använder sig av. När man använder mediegalleriet så vill man ju ha thumbnails till sina bilder. I bästa fall så kategoriseras de här upp i kolumner av tre eftersom ögat gillar att titta på just tre kolumner. Så, så här kan det exempelvis se ut om vi har en mängd thumbnails på bilder på en webbsida. Om jag trycker på en utav bilderna så förväntar jag mig att en stor skärm kommer att fyllas upp med just den här bilden. Vilken storlek som man då har på sina Thumbnails bilder i Wordpress kan man ganska enkelt ställa in. Eftersom thumbnails är en så pass vanligt förekommande grej på en webbsida idag så kan vi helt enkelt i dashboarden på vår Wordpress-drivna sida klicka på settings och under settings så finns det då information där vi kan ställa det här. Vi kan ganska enkelt ställa in hur stora thumbnails ska vara. Om vi klickar på en bild, vilken ska vara storleken som då dyker upp. Om vi klickar på en sådan bild så kan vi få upp en large size på vår bild också. Om det nu är en bild som vi har valt att ladda upp. Så när du laddar upp en bild till Wordpress så kommer den här, låt oss säga att du laddar upp en stor bild till Wordpress. Det som då händer är att Wordpress utifrån siffrorna som du har fyllt i här kommer att göra skalade versioner av den här bilden. Om du exempelvis laddar upp en fullstor bild tagen med en mobilkamera exempelvis och laddar upp den till Wordpress så kommer Wordpress att skapa en version som är 150-150, 300-300 och en version som är 1024-1024. Det här sker automatiskt varje gång du laddar upp en media till en Wordpress-sajt. Vilken av versionerna som sedan används kommer att bestämmas av vilken version som du ber eh, databasen om att hämta helt enkelt. Hämtar du in en viss bild och eh, den här bilden passar bäst i exempelvis medium size så är det medium size-bilden som kommer att ritas upp. Det är bara när du verkligen efterfrågar originalet som WordPress kommer att leverera just originalbilden till besökaren. En bra sak att komma ihåg är att eh, det här är någonting som händer när man laddar upp så om du ändrar de här värdena så är det inte så att den kommer att ändras i databasen i efterhand utan det är när bilden är uppladdad så kommer den att skala om till upplösningarna som finns angivna här i settingsfliken. Så en liten allmän fråga. Vad är det lättaste sättet att få webbsidan att se bra ut? Eh, Förutsatt naturligtvis att folk inte har läst den här kursen då naturligtvis. Lättaste sättet att få sidan att göra och, och bete sig bra och kanske se bra ut är att låta någon annan göra jobbet. Wordpress är ett verktyg som låter dig importera och använda saker som andra människor har gjort. Så rådet är att helt enkelt inte uppfinna hjulet om och om och om igen. När du använder dig av Wordpress för att göra en sida. Det här behöver inte just nämna Wordpress. Men att använda sig av den här typen av webbplatser som ska tillverkas. Det kan vara en jättebra rekommendation att låta någon annan göra vissa delar. Exempelvis så finns det grafiska formgivare som kan hjälpa dig. Det finns fotografer som kan ta professionella bilder så att du inte behöver ta bilder om du nu skulle vara en medioker fotograf. Det finns UX-designers som är duktiga på att hitta UX-element och förändra dem. Så du som utvecklare av en webbsida behöver inte alltid dra det tunga lasset och göra allting själv. Låt oss exempelvis säga att eh, istället för att du som utvecklare spenderar tre månader med att göra ett jättebra tema med den lönekostnaden som du har. Det kanske finns premiumteman som kostar 500 kronor för att eh, du helt enkelt kan köpa de här. Att lägga pengar på att köpa produkter som kommer ifrån Wordpress gänget och eh, andra företag som lever på att just göra saker till Wordpress. Det kan vara bra idé både för sajten i stort och för din plånbok också för den delen. Om du lägger pengar på att exempelvis köpa en sån här premium tema så kan du lägga till några kronor extra och kanske få lite snygga sliders och lite bakgrunder och foton och sådana där saker. Så Wordpress är ju en community som tillhandahåller otroligt mycket bra grejer och de grejerna ska man använda sig av och vill man så kan man gå utanför Wordpress communityn. Det finns väldigt många företag som lever på att sälja saker som funkar till Wordpress. Om vi exempelvis vill ha en responsiv jquery slider på vår sida så kanske det kan ta lång tid att utveckla en sådan. Den kanske finns färdig att köpa för en 150 spänn. Kanske kan du spendera 20 kronor till på att få en bakgrundsbild som är riktigt professionell istället för att du som kanske är en medioker fotograf ska ta bilden själv. Naturligtvis om du skulle vara en väldigt vass fotograf så kan du ju definitivt spara in lite pengar på att göra bilden själv såklart. Tänkte vi skulle ta och nämna några ställen som är eh, företag som lever på att tillverka produkter som används för wordpress. Första anhalten får bli Themeforest.net. På Themeforest.net så kan du hitta riktigt schyssta wordpress-teman och du kan leta igenom sajten och hitta ett wordpress-tema som funkar så bra det bara går och vissa teman är väldigt billiga, ett par dollar och uppåt kostar ett tema och köpa därifrån. Vad det gäller plugins så finns det massvis med olika plugins på, på Wordpress egna sidor. Men går man utanför Wordpress communityn och landar exempelvis på wpplugins.org så finns det där en jättestor ytterligare uppsjö av plugins som kanske gör precis det där som du skulle vilja att den gör. Det finns flera olika platser på nätet där du kan köpa fotografier. Photodune.net är en av dem. Du kan på Photodune.net exempelvis säga att jag vill ha en bild av den här kategorin och så kan du leta efter liknande bilder som finns där och när du har hittat rätt så kan du helt enkelt köpa den. Stockfoto är ett annat väldigt välbesökt ställe där du kan köpa exempelvis bilder. Comfight, ytterligare ett ställe där du kan köpa bilder. Tänkte bara nämna lite grann om den också. Den är faktiskt riktigt, riktigt bra. På Comfight så kan du använda Flickr för att söka specifika bilder som du vill ha. Flickers Bildsök är för övrigt den också väldigt bra. Du kan söka bilder exempelvis med en Creative Commons-licens bara för att få upp svar som du får lov att även som en kommersiell användare nyttja i dina webbsidor. Som alltid när det gäller Creative Commons-licenser så titta noga på vilken Creative Commons-licens du har. Många Creative Commons-licenser vill att du helt enkelt ger cred till fotografen. Någonting man naturligtvis alltid ska göra när man använder någon annans produkt. Vad det gäller content på sidan så finns det i Wordpress flera olika sätt vi kan använda oss av för att få bra content. Ihop med plugins som exempelvis Yoast SEO som ger dig poäng på hur bra du har skrivit texten så finns det en hel del andra saker vi kan tänka på när vi gör Wordpress-drivna sidor. Tänkte vi kan kika på några exempel som kan vara bra att ha med sig. Vad det gäller metadata så finns det ju någonting som heter the excerpt. The excerpt är väldigt vanligt förekommande att excerpten som då skulle vara någon form av snabb sammanfattning av ett inlägg. När man delar ett inlägg så är det oftast the excerpt om den finns som vi kommer att dela med rubriken. Här till exempel har vi en post och vi kan se titeln på posten, vi kan se datum, vi kan se den inledande texten och den inledande bilden. Och, eh, det här fungerar väldigt bra på många sajter, men excerpten kan ha ytterligare ett väldigt bra användningsområde och det är när vi delar någonting. Om vi exempelvis delar en post på sociala medier så används det exerpt i ganska hög utsträckning för att eh, dels plocka ut det viktigaste ur bloggposten eller vad det nu kan vara och dels rubriker och lite annat sånt där. Så excerpt är en jättebra grej att ha med som metadata när du exempelvis ska dela någonting på nätet. Vad det gäller metadata så finns det några saker som är bra att ha och några saker som man definitivt alltid ska ha med sig. Tänkte vi kan väl gå igenom listan över vad man alltid ska ha med sig när man skriver på webben. För det första. Relevanta bilder till posterna. Låt oss säga att du sitter där och skriver poster. Naturligtvis är det bra att ha med relevanta bilder till posterna. Bilderna är att bra att ha i många olika hänseenden. Dels kan en bra bild eh, låta besökaren läsa hela blogginlägget. Och eh, om du väljer att dela den här posten i sociala medier så kommer bilden i hög utsträckning att göra att folk klickar på den. Nummer två, skriva en bra excerpt. Och eh, att skriva en bra excerpt är ju väldigt viktigt. När du skriver en bra excerpt så ger du besökaren en hint om vad som finns att läsa i den här bloggposten. Så när du gör en bloggpost Se till att alltid ha en bra och relevant bild ihop med bloggposten och utöver det så kika även igenom hur din excerpt ser ut därför att excerpten är någonting som kommer att levereras ihop med bloggposten. Det gör att du som skribent behöver fokusera på det viktigaste och skriva det viktigaste tidigt i bloggposten eftersom det normalt sett är det som plockas ut av Wordpress för att presenteras som The Excerpt. Så det där var lite om sånt där också. Tack!